Här sitter jag med din nya bok, Väck läshungern, Ann-Marie. Och du har ju en lång erfarenhet som lärare, men jag tror att de flesta känner dig som läsfrämjare. Och det är ju som sådan som du nu faktiskt också har fått Ingvar Lundberg-priset som Stiftelsen Natur och Kultur delar ut till minne av Ingvar Lundberg, som var professor i psykologi och specialist på just barns skriv- och läsutveckling. Och det priset premierar ju någon som jobbar just för att utveckla barns läsande och skrivande, som du har gjort. Grattis! Tack! Tack. Det är så roligt med den här boken, tycker jag. För det här, det står föräldraguide här också, så att man klart och tydligt ska veta vad det här är för sorts bok. Men det här är ju en väldigt handfast guide i hur man får unga i olika åldrar att intressera sig för läsning. Jag tänker så här, att jag får ju ganska ofta frågan, vad ska jag göra med min 8-åring som inte läser? Alla i hennes klass läser utom hon. Och då tänker jag så här, jag tänker att i ena änden finns då en förälder som är jättenervös därför att barnet läser inte. Är det något fel på det? Varför läser det inte? Och så börjar man stressa barnet. Vad ska man göra, Ann-Marie? Jag skulle önska, om jag fick träffa den föräldern, så skulle jag ju bara vilja lugna först och främst. För att stressa fram en utveckling, det gör att då blir ju, är föräldern stressad så blir barnet stressat. Och det, vi är så sammanlänkade med varandra. Så att jag skulle väl bara ge frågan lite svalka. Och diskutera, och jämför inte med andra barn. Och börja utforska böckerna tillsammans. Att göra en social läsning tillsammans i hemmet. Prata böcker, diskutera böcker och högläs. För att när vi vill att barn ska lära sig läsa, då brukar vi tänka så här, nu ska de snart läsa själva. Och det är i samma anda som de ska lära sig läsa, så tar man bort det som får oss att läsa. Till exempel att jag får ligga på min mammas eller pappas arm och höra dem högläsa. För då tänker man så här, nu ska du läsa själv. Så det kan vara så att man för snabbt har lagt bort högläsningsstunden och gemenskapen. Och då brukar jag prata om den. Högläser ni tillsammans? Nej, det gör vi inte. Berätta, hur kommer det sig? Alltså, vad hände? Nej, men nu ska ju hon läsa själv. Ja, men hon kanske ska läsa sånt som hon kan läsa. Men hon vill ha din närhet och dina berättelser och ditt bibliotek som du kan ge. Så öka högläsningen om motståndet ser ut så här. Och att prata med läraren och se, får man läsa det man vill läsa i skolan? Finns det stunder där man får läsa det som man tycker om att läsa? Eller upplever den här eleven eller barnet att varje gång jag läser någonting så upplever jag någon slags kritik om det som jag läser, på det sätt jag läser och den bok jag har valt att läsa. Sen är det skolans uppgift att se till att varje barn får lära sig läsa. Och det är ett långsamt och noggrant arbete. Och då tänker jag oftast på min lärare när jag var liten. Jag kunde inte läsa innan jag började skolan. Jag var ute och lekte och allt det där. Så började skolan och så började äventyret. Och att forma bokstäver och bli skribent och identifiera bokstäver och ljuden, hur de lät. Hon var så noggrann. Och så varje lektion högläste hon lite. Och så på ett sätt så visade hon oss, så här grundligt och noggrant lär vi oss att läsa. Och här är äventyret. Det här är varför vi läser. Vi ska in i de här äventyren. Och hela tiden att ge möjlighet till tillgång till berättelsen, istället för att jag säger du måste läsa, du ska läsa, vi ska läsa tillsammans. Och så länge man kan hålla på med det, med högläsningen, så visar man att intresset för litteratur ligger kvar hos oss, oavsett om du inte vill och inte kan. Och det är ju så här, när man ligger på armen som en 8-åring och så boken är uppslagen, barn läser med, så de får ju den här läsundervisningen indirekt, för att de läser alltid med i boken som föräldrarna läser. Och det utbildar de också. Så jag tycker högläs mer. Och jag vet av erfarenhet att man
när barn börjar skolan, de ska bli självständiga läsare. Men om man tänker efter, när blir man en självständig läsare? Det hör ju ihop med både att man har fått den här kontakten med boken via någon och att man får läsa det som man tycker om att läsa och upptäcka att det finns så mycket att läsa. Och när man har läst någonting så ska man prata om den boken man har läst, inte om nästa bok eller nästa och nu måste du läsa den här, utan du har läst den här, kan vi inte berätta vad handlar den om, så man är jättenyfiken på det som faktiskt är läst, inte det som vi borde ha läst eller skulle ha läst eller vi kanske ska läsa. Berätta om Lyras värld. Vad hände? Hur blev berättelsen för dig? Vill du läsa om boken? Och vad händer om man läser om boken? Får man göra det, tänker barn? Ja, men det är klart, du får läsa om böcker hur många gånger du vill. Så att man istället pratar om det som är läst. Och jag tror att man måste göra det många gånger fler. Alltså samtalet om det som har ägt rum än det som vi önskar ska äga rum. För om jag visar som förälder intresse på vad du läser med varsamhet, för att man har rätt också till sin privata läsning. Men om jag säger, berätta om boken. Då visar jag att jag är också nyfiken på din läsning. Jag är nyfiken på vad boken berättar. Kan du berätta för mig vad den berättar? Då skapar jag nyfikenhet på bokens innehåll. Och då låter jag samtalet vara något som vi har gemensamt kring boken. Ett boksamtal helt enkelt. Alltså som att, men vänta nu, jag vill också läsa den här boken. Och var det något speciellt stycke som för jag såg ju att du satt och läste överallt här nu. En morgon hade du med dig boken till frukosten. Berätta, vad är det som gör att du inte kan släppa boken? Att alltid hålla sig till den bok man läser. För barn vill ha kontakt och de vill att vi blir intresserade över saker som vi kan ha kontakt kring. Alltså, prata inte så mycket om det som borde äga rum, utan håll kontakten med boken. Och boken har något att berätta. Vad säger ditt barn om boken? Ganska ofta när jag är inne i bokhandlar, eftersom jag håller på att recensera böcker och har varit i tv, så kommer det fram folk. Och så, de går i cirklar runt mig och så kommer de fram och så säger de så här: vad ska jag köpa till en 9-åring som inte läser? Och då brukar jag fråga, men vad läser du själv? Och det visar sig ganska ofta att de människor som frågar mig är villrådiga. Därför de läser inte böcker själva. Alltså de vet heller inte vad de ska rekommendera. Och vad läste du när du var liten? Och inte så sällan så säger folk, det minns jag inte. Eller jag vet inte ens om jag läste när jag var liten. Och då kan jag tycka att det är synd om dem. Därför att de har själva inte läsningen. Nej. Och då är det så svårt att råda. Känner. Vad skulle du säga till en sån? Jag tänker så här, om man har kommit till bokhandeln, då är man ju där. Alltså jag är för första, berätta, hur tänker du om bokhandeln? Vad väcker den för nyfikenhet hos dig? Och vi går till barnboksavdelningen, vilka böcker känner du igen? Vilka är nya? Vilka är obekanta? Varför? Vilka böcker skulle du vilja lyfta upp? Och så där. För det här med att fråga, vilken bok ska mitt barn läsa? Det talar om att det där skaet, det är någon annan som ska utföra det här. Och jag köper den här boken för att någon ska läsa. Men jag köper den här boken för att jag vill läsa den. Och jag vill att du ska få höra den här berättelsen. Det är en helt annan gest. Så vilka, om det här är boken som du tar fram. Hur kommer det sig att du blir nyfiken på den? Ja, men jag tycker om djur. Ja, du tycker om djur. Så börjar man prata, vilka böcker skulle du då kunna läsa? Och att lita på att bokförlag har gått igenom böcker, att bokhandlaren har organiserat och visat upp de här böckerna av olika skäl. Och att man kan faktiskt vila i lite grann att de här böckerna finns. Och bakom dem så är det förläggare, det är redaktörer, det är bild, det är illustratörer, det är sådana som har läst böckerna och som har recenserat dem. Det finns många, många du kan vila tryggt i. Så om det är så att du vill den här boken, då är det boken. Basta. Gör inte något större och svårare av det här. Och upptäck den sen tillsammans med det barn som du vill läsa. Jag blev så nyfiken på det här. Jag är så nyfiken på, vad kommer du tänka?
För att, återigen, barn blir intresserade av det som intresserar oss. Och om man tänker att vad ska barn läsa? Det är en jättestor fråga. Men om man tänker, vad vill barn läsa? Och vad ska barn läsa? Det är ju en vuxenfråga, tänker jag. Vad vill barn läsa? Jag har sett barn gå in i bokhandeln som tar tjocka böcker och säger, jag vill läsa den här boken. Och så säger föräldrar, den är för tjock för dig, den är för svår för dig. Istället för att berätta, hur kommer det sig att du valde den boken? Hur kommer det sig att du blev intresserad av det här? Istället för att avfärda det och säga att du kan inte. Barn kan massvis med saker om vi säger ja till dem. Vi kanske inte kan köpa böckerna, men vi kan vara nyfikna på hur kommer det sig att du ville läsa den här. Och det samtalet ska vi föra överallt med barn. Hur kommer det sig att du blev intresserad av det här? Och sen det här med vilket år man ska läsa den boken och vilket år man ska läsa den boken. Jag vet tonårskillar som älskar att gå till skolsköterskan på skolan. Och när man frågar dem, berätta varför är det så roligt att gå? Jo, men det ligger ju Bamse där. Och så tittar de sig omkring så här, ja. Berätta, Bamse-tidningen. Ja, men då kan jag läsa Bamse i smyg. Du vet, man är ju lite liten inom sig. Så grejen är att vi kanske ska pröva hur barn ser på litteratur på alla möjliga sätt. Men inte utifrån att det är svårt eller lätt, utan det här är intressant och jag är nyfiken. Så varje gång vi är nyfikna, och nyfikenhet och intresse, det går att låna. Så om jag är nyfiken och intresserad och den här boken, jag vill verkligen läsa den här boken, då kommer jag påverka min omvärld. Men om jag säger, den här boken tycker jag att du ska läsa, då är det så här, hur kan du veta att jag ska läsa den här boken? Och barn vill höra att vi ska läsa boken. Jag är nyfiken och du är nyfiken. Vi läser den här boken, vad kommer vi upptäcka? Vad tänker du om den här? Vad tänker jag om den här? Och det finns ingen litteratur som inte går att prata om. Allting går att prata om. Allting vi läser går att prata om. Och väcker tankar. Och den tanken, berättelsen blir ju ännu större när vi börjar liksom upptäcka vad vi själva tycker och tänker. Att barn skrattar när vi inte skrattar. Men vänta, det här barnet är en egen humor. Eller ställer frågor som vi inte ställer frågor till. Och så börjar vi upptäcka att, men just det, vänta, vad är det här för fråga? Och hur kom den frågan? Den kommer ur den här boken. Hur tänker han eller hon? Då börjar vi upptäcka vårt barn. Och det är ju en jättespännande läsning som vi gör då, som boken möjliggör för oss. Och dessutom så får vi, genom boken får vi kontakt med varandra. Och genom innehållet så får vi en värld tillsammans. Så större kan det inte bli. Nej, verkligen inte. Jag tycker det är så fint med din bok också, därför att du skriver om läsupplevelser och också de skilda perspektiven. Men som vuxen kan man ju bli galen om man läser för en grupp barn och det är någon som studsar upp och ner hela tiden. Och man säger, men gå och sätt dig nu läser vi högt här. Och du skriver att precis så ska man ju inte göra. Varför ska man inte göra det? Nej, därför att grejen är att jag tänker att det är ju väldigt mycket rörelser i böcker. Alltså, jag läste nyligen högt för några lite äldre barn. Och de stampade när de gick så här. Och det gjorde jag när jag läste. Och då började alla göra så här. Och så var det någon som ställde sig upp och stampa. Och grejen är att det är ju en förståelse av texten som sitter i kroppen. Så varför ska vi säga nej till den? Och sen så tänker jag på yngre barn. När man säger att jag... När jag läser för dig så kräver jag något av dig. Jag kräver något av dig. Men du är inte utbildad för det jag kräver. Jag har liksom föreställningar om hur högläsandet ska fungera. Så nu när jag öppnar den här boken, då vill jag att du ska vara tyst och sitta still. Och är du 3 år och kanske inte vet ännu vad en bok är för något. Då blir det att varje gång boken visas, nu ska vi ha en lässtund, så blir jag orolig för att jag kan inte uppfylla de kraven. Att vara en som sitter still och jag kanske har 1000 frågor eller jag kanske kommer på att min mormor eller en pappa gjorde. Och allting är egentligen knutet till den berättelse man läser. Men om man säger tyst är det. Tyst. Men du ska vara tyst nu för nu ska jag läsa. Då kommer inte barnen att acceptera boken som en del av ett samtal och tankeverksamhet som vi delar.
Och ibland är det så att jag har själv varit väldigt sträng som högläsare. Att jag vill ha mina 30 elever, de ska sitta tysta och stilla. Och grejerna, jag har ju liksom, så fort jag tagit boken så har jag förstört stunden. Genom att säga att tyst, sitt stilla, efter 3 gånger så avslutar jag. Och nu har jag börjat göra så här, nej men vänta nu, vi verkar ju vilja behöva prata om det här som händer i boken. Och då kan vi istället, låt oss prata om det här. Och då blir den där rörelsen accepterad och en del av läsningen. Och det tror jag att vi måste liksom vidga generositeten i mötet med böcker. Vad kan en bok betyda? Och barn kan ju liksom, ja, så här, och bli jättelyckliga för de känner igen sig. Eller får en idé som de, och grejen att den idén sitter hos oss. Jag har en idé. Men hos barn, jag har en idé, och så slusar de upp. Och grejen är att då kan man inte säga sitt still, utan man kan säga, berätta, vad går boken till för idé? Då är det ju liksom hela tiden att du visar att jag ser kopplingen till bokens innehåll. Och boken gjorde något med dig. Och berätta, vad gjorde den? Och till slut så blir ju, när man har läst mycket för barn, då blir de, kan de ibland lära sig att vänta. Och att de här stunderna när vi samtalar om boken kräver lite mer att vi har lyssnat lite längre. Men vi kommer samtala om det så att vi får en helhet och sånt. Och sånt bygger man upp genom att utbilda. Och den utbildningen sker genom att högläsa och samspela med barn. Och grejen är att om barn för tidigt märker att det är för mycket, måste kräva för mycket av mig att vara med. Som en liten 3-åring till exempel. Få myror i brallorna, säger vi. Då tänker jag, grejen är att det här är kanske det här första mötet med den här boken. Det här är lite oro, vad kommer vara nu? Vad kommer hända nu? Och så blir det för strängt. Och då blir man blir mer självmedveten och så blir man orolig för de där myrorna. Och så kan man inte sitta still och så stör man någon och så blir man utplockad ur gruppen. Och pågår det här alltid kring en bok, då är det till slut så här att böcker är ingenting för mig. Och det lär man sig successivt, att jag passade inte in att läsa för. Jag skiter i böcker, säger man årskurs 4, och sen i årskurs 9, jag är böckesuger. Och sen så, och det kanske, jag brukar prata om sårade läsare. När blev den här läsaren sårad? Och det är inte det att vi är onda högläsare, men vi vill så gärna ha en slags form för högläsningen. Och den kanske är för sträng till en början. Och då kommer vi att förstöra mötet med boken. Så jag tänker så här, jaha, du vill prata lite nu om det som vi läste. Varsågod, prata med en liten stund. Eller, vi måste dansa, för de dansar i boken, då dansar vi en liten stund. Vi gör det boken låter oss göra. När vi är vuxna läsare så gör vi alltid vår fantasi. Men barn gör allting med sina kroppar. Och sen så etablerar de kontakt med boken. Så grejen är, rör dig. Gör det. Stå, hoppa, gör. Var fjärilar, om det är fjärilar som flyger på en äng. Så, här, så flyger de och så går vi tillbaka och läser. Så att vi får använda våra kroppar och röra oss. Där språket fäster. Och föreställningen som boken förmedlar blir något som vi genomför. Allting, alla möten med böcker måste vara positiva. Och grejen är att vi är skyldiga barn. Positiva möten med böcker. Betyder inte att de behöver förstå allt, men de ska tycka att det är roligt att läsa böcker.